Lektion 42. Sambandsord. Ett viktigt hjälpmedel är användningen av sambandsord. Det är ord som fogar samman en text. Även, också, dessutom, lika viktigt är, vidare, ytterligare, nästa, för det första, för det andra, sist men inte minst, inte bara utan också, inledningsvis, omedelbart, därefter, under tiden, medan, samtidigt, före, efter, därefter, så småningom, snart, efter ett tag, sedan, för det första, för det andra, slutligen, till sist, avslutningsvis, jämfört med, på samma sätt som, på så sätt, i likhet med, samtidigt, fördelarna, nackdelarna, däremot, men, ändå, icke desto mindre, trots, trots allt, trots att, även om, i motsats till, å ena sidan, å andra sidan, när allt kommer omkring. En skillnad är, tvärt emot, tvärtom, i gengäld, så som, till exempel, exempelvis, bland annat, det vill säga, därför, detta beror på, alltså, på grund av, beroende på, en förklaring till detta är, anledningen är, målet är att, resultatet blir, slutsatsen blir, vilket leder till, givetvis, självklart, förstås, det är sant att, även om, det är tydligt att, tydligen, faktum är att, i själva verket, det vill säga, nämligen, slutligen, kort sagt, avslutningsvis, sammantaget, sammanfattningsvis, när det gäller, med hänsyn till.